Hur står det till? Ja, det är ganska så bra faktiskt, men ett litet problem har jag. Okej, vad är det då då? Då står det, var god väg dig idag, står det. Och då stiger man på den här vågen. Och då kommer vikten upp här. De här nya digitala lösningarna som vi nu har börjat med, de ger oss helt nya förutsättningar och möjligheter inför framtiden. Det här är jättebra, för det är olika tema varje dag, om jag säger så då. Här är det, handlar det om saltinnehållet här då, liksom att man ska ju akta sig för färdiglagat mat, för det är ju höga saltinnehåll i den. Det bästa med den här vågen är att äntligen har patienten fått ett redskap som de själva kan använda i hemmet och bli säkrare med sin sjukdom och ha kontrollen över sin sjukdom. Tidigare så går de härifrån med verbal information där de flesta viktiga, det mesta viktiga har fallit bort innan de har kommit hem. Jag brukar sitta och läsa i den här skärmen. Jag tycker det är mycket, för att man behöver läsa många gånger för man så det fastnar ordentligt. Patienten kommer i centrum i och med att vi samverkar med kommunen och landstinget. Och det är patienten som får vara med och styra sin vård och det blir en sammanhållen vård. Vad har du för vätska nu då? Vad är det för påsar du har? Ja, jag har de där svaga, de där gula som du sa. Den största fördelen för patienterna med den här videolösningen, det är ju att de slipper åka. Det blir väldigt långa resor. För de kanske har någon kilometer till närmsta hälsocentral, men de har 14 mil till oss. Då om de ringt eller hör av sig till oss och säger att de har något problem, så kan vi be att de åker ner på hälsocentralen och gör vissa undersökningar. Och så kan vi via videolösningen prata både med dem och med hälsocentralspersonalen då. Ja, vi kan höras, prova det här nu 2 dagar och så kan vi höra sen. Ja, de digitala konsultationerna frigör tid och resurser för fysiska besök. Så att då kan vi ju ta emot fler patienter som kommer till vårt sjukhus eller primärvården.